lunchpaus. Äntligen en sittande utomhus. Det är mycket, jag har läst mycket om att Junkerdalen ska vara så fin och hej och hå. Men helt ärligt, det ser ut som vilken del av Nordtröndelag som helst. Jag vet inte, det är inget att ringa hem om, tycker jag. Men ja, jag ska inte vara negativ, jag ska äta lunch. Det är ju bra att det börjar sina i matpåsen. Men dagens lunch är tacobröd, lite nötter, en chokladbit. Och så har jag faktiskt kokat termosvarmvatten. Regnet fortsätter längs min väg söderut på Nordansruta. Jag har kommit ner till Junkerdalens nationalpark och vinden, den gör äntligen ett uppehåll. Förutom att det är blött så fortsätter de norska broarna att hålla igång huvudet. Så där har jag kommit runt hela vattnet. Där längst bort började jag i morse och nu har jag gått runt. Men gå någon timme till innan det blir att hitta tältplats tycker jag. Idag tog det lång tid att hitta en bra tältplats med vatten. Jag hittade jättemånga fina platser. Men det var först här jag hittade vatten. Så härifrån så jag god natt. Jag vaknade till... Jag fattar inte, alltid pyspunka på de här Exped liggande lagen. Jag har haft det säkert en vecka. Jag hittar inte hålet någonstans. Så, ja. Men nu är det inte så många dagar kvar. Och det börjar kännas lite vemodigt. Men idag blir det en ny dag i fjällheimen och i skogen. Så där. Säcken är packad. Det börjar spricka upp. Jag börjar äntligen få se lite fjäll. Fortsatt blöta sockar, sulor och kängor. Men jag hoppas jag ska stanna och torka dem under dagen. All right. Let's go. Det är konstigt vad en timme med sol gör. Allt regn är redan glömt och skavsåren, de tycks inte kännas. När leden är så här fint markerad så går jag i min egen värld. Och idag är det en drömvärld, för den här sträckan, den är fantastiskt fin. Jag var tvungen att stanna och dels vila här lite grann, men också för att det var så himla fin plats. Va? Tänk dig vilken dröm, det är någon privatperson som har skänkt det här till DNT. Antagligen en gammal vall om något slag. Säkert haft djur här ute i björkskogen. Tänkte som barn springa och fiska liksom. Meta bäckgöring här. Vilket ställe. Det är verkligen ett tips. Hit ska alla gå. Kolla vad mysigt. 2 stycken mysiga stugor. Jag gissar att det här är gammelstugan. Och så finns det nyare, lite ljusare. Allt man behöver. Och det häftiga är att du behöver ingen nyckel till stugorna. Du betalar precis på vanlig DNT-hytta, men de står öppen, helt öppen. Tyvärr ska jag tuffa vidare nu.
Jo. Borde, de kan ju också kloppläggning. Ibland önskar jag att jag hade mer tid. Men jag måste hylla DNT-stugorna och framför allt den här. Det är trist att jag bara är på genomresa, men det här är en av de finaste stugplatser jag har sett på min tur. Och tänk att det finns 550 stugor till här ute. Kolla vad exotiskt. Första granen. Wow. Ja, det är ett par stycken, men det ser att man är nere i skogen nu. Det kan vara lite klurigt ibland. Så går jag med en karta som jag inte riktigt vet hur gammal den är eller vad den har för information. Så jag följer helt enkelt skyltningen. Och det är inte alls detsamma som kartan. Men DNT:s skyltning måste stämma på något vis. Så jag följer den och så ser jag bara om det sticker in en skog. In en stig här inne i skogen till vänster. På väg till en plats som heter Brattli. Konstigt. Norges ständiga uppförsbackar. Löjligt är att man ser inte hur brant det egentligen är. Typiskt. Den är från husen och längst ner på möten. Jag har gått och funderat lite grann. Jag var ju så trött förut tyckte jag. Utan anledning. Nu piper ju i lungorna när jag går upp för här. Eller ja, lite. Jag är ganska upp för. Men det slog mig. Jag kanske borde ta astmamedicin. Jag är så ovan astmaanvändare. Eller medicinanvändare. Men jag tror fan jag ska prova det nu. Vantarna. Alltid överst. Så lite sånt här. Det är nog rätt som följde de där skyltarna. Nu är jag åka till Hälsing. Eller nu jag låg fjällen. Oj. Jo. Nu är det chanterelles. Kilometrarna rusar på och det slår mig lite plötsligt. Det här är ju sista kvällen på min tur. Ett steg i taget har blivit alldeles galet många steg och jag vill inget hellre än att fortsätta. Men om 2 dagar är det dags för jobb och så går jag förbi en tågstation imorgon. Men jag lovar mig själv att inte tänka på det förrän jag ser asfalt. God morgon. Här står gröten och puttrar. Det är sista gröten. Sista lilla tacobrödet. Och så har jag kvar en påse sån här mat. Så idag går jag ner till tåget. Det är lite synd att det är söndag för jag har inte hittat någon mer mat så att säga. Men det blir nog fin dag. Det blåser en del. Det är bra. Sista lyxen på gröten. Och så lite olja. Det är dags att packa ihop det här kaoset. Men idag är första gången på en vecka där jag har nästan torra sulor. Alltså vilken pangdag det kommer bli. Wow. Nu är det bara att sätta igång.
de senaste 19 dagarna har jag sett väderprognoser. I förhand var jag lite nojig över det, men när man vänjer sig och har en barometer som man litar på, då är det väldigt skönt. Nu verkar jag få belöningen för de tidigare dagarnas regnande och jag njuter av varje sekund på Kalfjället. Jag har gått ganska många dagar utan att äta eller få i mig så mycket energi. Jag blir helt trött i huvudet liksom och så slö i kroppen. Det är liksom inget tryck när man går. Men så kan det ju vara. Och jag har ju inte haft så mycket mat så kan det vara. Men det är bara att ta det lugnt och försiktigt. Ett steg i taget. Gick på de här. Det får bli ett litet pitstop med lite fresh energi tänker jag. Kolla här då. Äntligen. Sista dagen kom då. Helvete det här på riktigt. Man gör en skottkärra här mitt ute. Jag har gått 8 kilometer. Ungefär 8 kilometer kvar. Under oss. Märkligt. Märklig placering. Avslutar med en liggande lunch. Det var ganska fint. Sista brödskivan från Parfast. Väldigt bra att han trugar på med russen också. Det var väldigt bra. Chokladen som fått hänga med i ryggsäcken. Idag blir det fest med 1, 2, 3, 4 bitar. Kolla vad jag hittade. Äntligen blåbär också. Det märks att det enda som snurrar mitt huvud, det är mat. Eller i alla fall allt som går att äta. Verkligen lämna fjället och lågfjället och de här björkisfjällen som jag har gått i idag och kommer ner till tallarnas rike. Det luktar så gott med sol och varm tall. Det är väldigt mysigt. Försöker gå så sakta jag kan för att njuta lite extra också. Ta extra många pauser. Titta mycket. Konstigt för att nu när jag gick över bron så lämnar jag liksom allt det roliga. Nu är jag på E6. Alla märklig känsla. Framförallt vemodigt och trist att hålla på hänga kring E6, men nu får jag göra det. Solglasruta. Etapp 1, 2, 3, 4.
Tryck på den! Jag var lite noga. Jag går och njuta av naturen. Helt telefon till asfalten. Oj, titta här! Lundstuva. 0,2 kilometer. Jag går dit först. Se om jag kan tvätta upp mig kanske innan jag går in på station. Sista gången på länge. Kan det snöras upp gänget. Jag sa att jag inte hade med mig så mycket socker, men det här är en av de sakerna jag köpte i Ritzen. En Snickers. Som är ganska oigenkännlig form, men det ska vara jävligt gött nu. Ska vi fira? Jag kommer in nu. Semestern är nog slut. Det känns väldigt vemodigt, men jag är otroligt glad för all fin natur. Det fostrande fjället. De skyddande tallarna. Magiska björkskogar och så faktiskt de oändliga myrarna. Jag är tacksam för att kroppen och knoppen höll i alla backarna och all tid tillsammans med bara mig själv. Och inte minst är jag tacksam för de människor jag mötte längs vägen. För det börjar nämligen gro ett litet frö av en tanke. När jag mötte norskan Linn lite här och där under första veckan fick jag med en tankeställare. Hon har gått Norge på langs men uppdelat efter olika säsonger. Och tänk om jag skulle kunna komma tillbaks till den här tågstationen med pulka och skidor och avsluta Norrlandsruta på vintern.